IR-OTIS-projektet genomförs på beställning från Försvarets materiellverk. Filmen visar utvecklingsläget sommaren 1999. Flygproven har utförts i en JA-37 Viggen från FMV-prov. IR-OTIS är ett elektrooptiskt spanings- och följesystem med kombinerade IRST- och FLIR-funktioner. Systemet innehåller en skrovfast, högupplösande sensor med tre valbara synfält. Med den patenterade gyrostabiliserade prismaplattformen kan IR-sensorn riktas inom ett stort vinkelområde i sida och höjd. Plattformen kan styras så att systemet antingen följer ett mål eller så att det söker efter flera mål inom ett större vinkelområde. IR-OTIS signalbehandlingssystem har hög beräkningskapacitet, vilket innebär att flera mål kan följas samtidigt. Sensorn har stor dynamik och kan detektera temperaturkontraster i ett stort temperaturområde, som till exempel värmestrålning från aerodynamiskt uppvärmda skrovdetaljer och från jetmotorer. Sensorn reagerar också mycket snabbt på eventuella förändringar av temperatur eller rörelse i IR-bilden. Bilden presenteras för betraktaren i en gråskala som anger föremålens temperatur. Ju kallare föremål, desto mörkare färg. Systemet anpassar automatiskt bildpresentationen efter det avspanade områdets temperaturer. Bild- och signalbehandling upptäcker och följer automatiskt mål i bilden och markerar detta med fyrkantiga symboler. Vid en demonstration inomhus återges nollgradig snö som helsvart, medan kläder och människans varmare partier visas i en allt ljusare gråton. Hudpartier som under en kort tid kyls ner av snön ger dramatiska effekter i IR-bilden. Vattentornets temperatursignatur är olika på vintern och på sommaren. Fönster i bostadshus är varma på vintern och mer lika omgivningen på sommaren. Och kraftverket körs för fullt på vintern och är avstängt på sommaren. Denna presentation är speciellt framtagen för föraren under provflygningarna. I den nedre högra bilden visas OTIS hela utblicksområde. Spaning kan utföras från minus 20 till plus 75 grader i höjd och inom plus minus 130 grader i sida. I det inre av området markeras var målsökning för tillfället utförs. Ett antal sökområden kan väljas. I det övre bildfältet visas det aktuella sökområdet i sin helhet. De fyrkantiga symbolerna pekar ut maximalt fyra följda mål som sedan presenteras uppförstorade i bildens nedre vänstra hörn. FMV-prov har genomfört flygutprovning med OTIS-systemet i tre omgångar under 1998 och 1999. IR-OTIS försöksutrustning har under provperioden successivt förbättrats. Flera uppgraderingar har gjorts på både systemet och dess integration i flygplanet. Den tredje provomgången som genomfördes under våren och sommaren 1999 gjordes med ett system där känslighet, upplösning och fokusering uppnådde förväntade prestanda. Flygproven gjordes mot både flygplan, markmål och fartyg. Systemet har provats både under dagtid och i mörker och av flera förare med olika pilotbakgrund. IR-OTIS har utvecklats med inriktning för en integrering i JAS 39 Gripen.
Systemet på JA37 är en försöksutrustning kallad FU1. Utrustningen för JAS 39 är redan under framtagning med flera prestandaförbättringar införda, bland annat snabbare sökning och sökning varvet runt. I JA37 presenteras IR-bilden för föraren på en liten monitor på instrumentpanelen. IR-bilder tagna mot ett fordon illustrerar tydligt hur olika delar har blivit uppvärmda. En lastbil som varit parkerad i solen en kort tid uppvisar ett värmemönster som knappast är kamouflerande. Lastbilens hjul har exempelvis värmts upp olika beroende på om delarna varit i skuggan eller har solbelysts. Lastbilsföraren är synlig i det IR-känsliga området först då sidorutan är nervevad. Uppstartning av IR-OTIS kan göras antingen på marken före flygning eller senare i luften. Uppstartningen sker snabbt. Redan under utrullningen från klargöringsplatsen är systemet operativt och kan användas som hjälp vid taxning i mörker. Ett målflygplan med stor värmeutstrålning från jetmotorn ger så stora temperaturkontraster att detaljer i bilden inte kan presenteras på en indikator med begränsad dynamik. Då sensorn inte tittar direkt in i motorutloppet framträder i presentationen även andra, både kalla och varma detaljer på flygplanet. Exempelvis däck som värmts upp under uttaxning till start. I pådrag för start dominerar flamstrålningen bilden helt. Under disiga dagar kan systemet användas för att följa roteettan under startskedet. Under provflygningarna kunde den speciella presentationen för provflygaren med fördel användas vid målspaning. På korta avstånd framträder målflygplanets IR-signatur tydligt. Och flygplansskrovets aerodynamiskt uppvärmda detaljer kan klart urskiljas. Flygplantyp och yttre last kan lätt identifieras. Vid prov mot flygplan har många för IR-OTIS svåra situationer medvetet skapats för att prova prestanda. Exempelvis under följning mot två flygplan på korsande flygbanor och med olika bakgrund. Sväng tillbaks. Där har vi då, kommer de in igen nu då. En kommer in och fan, där kommer den andra. Där blir det bättre möte.